Hej och välkomna tillbaka igen, och det här är My Life in Minecraft, och jag det är som nämligen säger, men det här är episod 5. Nu kör vi här lite. Vad jag sa förra gången, så jag skulle kolla in grottan, men jag ska visa vad jag har fixat. En häst. Jag försöker rida på en häst. Ja, jag har fixat en egen häst nu, så som jag kan rida på, så det blir snabbare, så jag inte tappar de där, så jag inte tappar dem. Var blir det vart nu? Där har vi dem. Låt kampen begin. Jag är typ bara ute efter XP. Ja, de. Okej, vi har en fight, han och jag. Oh, yes. Fick den där. Och sen dog jag. Alltså, dö där. Ska vi se om I can do det här. Yeah. Golden gold. I love gold so much. Egentligen. Jag har inte egentligen så mycket torch igen, alltså. Inte så himla mycket mer jag har, men. Hej, kom hit. Ha! Denied och ägd. Så där. Jävlar, vad mycket lava det här är. Too much lava. Okej, nice. Men jag hittar mer guld i alla fall, det är också nice. Och mer torchens ska det vara. Om jag guld, det är ju bara för fantastiskt. Hur mycket guld har jag? Jag har ungefär 15 guld. Man kanske ska. Så vad var det här? Vi tar lite härifrån också. Vet du det? Om ni vill köra med mig, så det är bara om ni har Xbox Live, så bara skriv in Damn Gamer eller Damn Gamer bara. Och sen om jag inte får det, så kan ni bara skriva i kommentaren vad ni heter på Xbox Live, så kan jag söka på er med något. Så det är. Ja, alltså det är ingen fara. Ja, nu är det väl läge att vi går till skogarna här och fixar lite mer trä. Thank you.
Och vet du, just det här, guldtuben har ju redan varit, men till nästa år så ska jag göra allt för jag kan för att vinna det priset, eller alltså vara med och så. Rösta på mig på guldtuben när man kan det, så det kommer jag, när jag vet om att man kan rösta på dem, eller man kan gå in på guldtuben och nominera. Så ja, så kommer jag väl göra en video. Sen kommer jag hjälpa er, vi kan se er allt. För jag vill verkligen, om jag vinner priset för årets stjärnskott 2016, så skulle jag bli väldigt glad alltså. Det är väldigt stora steg att vinna pris faktiskt för mig. Jag vet inte om jag vunnit pris någon gång. Jag vet inte om jag har det eller inte. Jag skulle vara evigt tacksam för om ni röstade på mig såklart. Aha, det här den börjar. Okej. Så. Jag vet inte, den kanske behöver mer för att bli mitt husdjur. Nej, den behöver inte. Hej, kom, Steve. Nej, men jag har inte gubben Steve, så han får heta Steve. Kom nu, Steve. Bra, jag har en hund med mig. Ja, fina lilla hunden. Ja, den är bra, den kan teleportera sig. Det är bara bra, jag vill bara ha köttet. Så, tack. Kom nu, ska vi gå hem. Kom nu. Nu ska vi gå hem nu. Min nya husdjur Steve. Vet inte om han skulle döda den eller inte, alltså. Om man teleporterar sig, då blir det bra. Kom igen, gå in. Var inte rädd. Kom in nu. Jag har inte tid. Kom. Var ingen hund nu. Kom. Kom. Kom nu, det börjar bli mörkt. Kom igen. Fan vad du ska vara. Bitchy då, alltså jag tycker det är verkligen någon av tunderna. Alltså, den vill inte. Kom in. Kolla, ser du mig? Kom. Mm.
Kom, jag vill ha dig trygg här. Följ bara efter mig. Alltså, hunden lyssnar inte upp på mig, alltså. Hunden, kom! Jag ber dig. Ja, det är ju väldigt bra. Oj, hej då. Där kom det. Åh, oh, hej. Ja, kom. Nej, jag sa... Okej, nu då. Nu, här, okej, om du spelar. Okej, men sen träd hjälper ej. Ja, nu behöver jag strax har vi en hel stack. Där, 65, 62, 63, 64. Och sen börjar om igen. Ja, så om du inte lyssnar så är det your problems. Okej, du får vara... Nej, dumma creeper. Du, ingen skrämmer min hund så där ordentligt som du gjorde. Fy creeper. Du, det är dödssynden där. Ja. Okej, du går upp, så går jag och sover. Så. A new day. Let's go out. No, fuck. Okej. Det var inte för att jag Okej. Där som såg ut som en, ja, typ jättesmå grejer. Men det är ändå lugnt att sätt. Vi har ju en massa.
Ja, så där, ja. Ja, inte så med lite. Ja, tack i alla fall för att ni har kollat på 5:e avsnittet av My Life in Minecraft. Så får ni gärna prenumerera, gilla, lämna en kommentar, vad som helst. Så hörs vi i nästa avsnitt. Eller nästa avsnitt som blir imorgon då, efter också marknaden. Så då hörs vi då, ja. Hej då mina fans. Så får ni ha det så bra kväll. Hej då. Yeah.